Vi har för lite boll. Vi har för lite. Nej, det är pollution såklart. Men det är ju det borde ju det himlen täcks av moln. Men bilar har vi inte typ folk som röker, för jag vill typ döda alla dem. Fast motorister. Jeremy Clarkson kommer att flytta till Sverige. Nej. Sad news allihopa. Global economy goes down. Yeah. Monarki, du är inte, nej, jag är inte monarki. Nej, du är USA är långt ifrån. Man kan slå på monarki. Det skulle bli rätt intressant. Nu ändrar vi statsskick. Ja. Oj, det här var väldigt mycket rött. Så tycker vi att vi behöver inte vår armén är lite för liksom det är lite out of season just nu. Så alla liksom militärsoldater, ni kan bara knalla hem.